Ja, idag ska vi prata om alla saker som finns här i världen och hur vi ska kunna upprätta dem. Vi ska göra olika saker. Vi ska plugga idag, vi ska städa, Leo ska åka bil, vi ska till Tuna Park, Ikea, Leos Lekland och göra massa olika skoj idag. Ni får det så bra, hej då!